Jag tänkte vi skulle be om min nästa gäst som är Jonas Hallberg att han ska få vara försökskanin här. Och jag ska be också Stefan Brandt, vår läkare som är kvar, och visa då. Hej, välkommen hit. Tack snälla. Det är inte varje gång man får komma hit som patient. Nej, och du ska egentligen prata om något helt annat. Men jag tänkte att vi ska få låna dig. Kan du tänka dig att lägga det här? Självklart. Man, det är fantastiskt att komma hem och in sådana här fantastiska tårtor. Ja, bara lägga dig ner som en värsta divan här. Ja. Vi ska visa hjärt-lungräddning. Ja. Och då gjorde vi exakt det första man ska tänka på. Det ska vara hårt underlag. Precis. Perfekt. Som vi hörde Jonathan gjorde med sin mamma här. Ja, det gäller att man toppar av på en sån här snygg matta också. Ja, exakt. Ja. Hårt underlag är nummer ett. Och sen nummer två är att, precis som du gjorde utomordentligt, man ska göra precis mitt emellan. Man ska inte göra på hjärtat på vänster sida. Som mitt emellan bröstben. Mitt emellan bröstbenen ska man trycka. Man låter det ställa så här. Sen ska vi veta det att Jonas här, som vi kan se, han är väl en typisk riskperson. Jag drabbas av plötsligt hjärtstopp faktiskt. Någonstans medelålders man. Medelålders, pratar du själv? Ja. Jag känner mig som 24. Ja, naturligtvis. Det ser ut som men kanske du är en 25. Typ riskperson. Du är 45 år. Ja. Tränar lite oregelbundet. Ja, det stämmer. Lätt överviktig. Jag väger ju bara 102. Lätt överviktig. Ofta har ett nyårslöfte att nu minsann ska jag träna ner, stämmer det? Nu ska jag träna mer. Ja, gå ner och få sån här beachbody liksom 2016, det händer aldrig. Typ åka Vasaloppet eller något men sånt där. Men för att göra en lång historia kort så är det just en sån person som är i riskzonen för att drabbas riskzonen av det här. Och nu har han drabbats, vad gör man då? Nu ligger han så. Det som, hör, och som du berättade om är att man är ju medvetslös när det händer. Hjärtat stannar, tror man. Det kan också vibrera, för det, men det spelar ingen roll vilket det är. Det är som stopp, kan ger ingen syre till hjärnan. Du har 3-4 minuter på dig att börja ge blod till hjärnan. Så det är viktigt att det är bråttom. Så det är bråttom. För varje minut så minskar risken för att överleva 10%. Mm. Och det är också bra. Du dör. Okej, visa nu hur man trycker, man fast du behöver inte göra så hårt. Du trycker precis så här. Och jag ska inte trycka så hårt så att revbenen gör. Nej, då får jag hjärtattack. Du trycker så hårt. Då trycker man ner precis som du gjorde. Med antagligen hela sin kroppstyngd. Hela sin kroppstyngd. Man ska lägga den över. Trycker så här hårt. Nu trycker jag försiktigt. Mm. Grejen är att, och det var det du gjorde. Man måste trycka så här mycket fem neråt. 5 centimeter. 5 centimeter, så? Ja. Men som det hände för en kompis, eller så att jag är ute med Malou, och Malou tuppar av, och jag ska ge henne konstgjord andning. Ska jag då lägga 102 pannor på Malou och bara trycka det till? Det kommer är hon bli jättesvårt, platt. Men det är bättre att man trycker lite för hårt så några reben går av än tvärtom. Man ska inte försöka få reben. Man ska inte vara försiktig i det här läget. Man får inte vara för försiktig. Men 5 centimeter, då brukar det hålla. Men du, nu har vi inte ens pratat om det. Vi lärde oss alla som barn att man skulle göra konstgjord andning. Ja, just det. Men ska man inte det? Jo, det ska man göra. Men vi har lärt oss att, och precis som du var inne på där innan, att det är viktigare att vi gör de här kompressionerna och snabbt. Mm. Man ska göra lite, man har prövat 1 per sekund, 60. Man ska göra 100 per minut. Det vill säga lite mer. Det är väldigt högt. Det är fort. Det är, titta. 1, 2, 3. Så ungefär va? Blir det. Inte helst mer än 120. Så någonstans mellan 100 till 120. Det är jättebra om någon står bredvid och tittar på klockan när det görs. Man har någon, och så får man byta av varandra om man sen inte orkar. Sen får man byta av varandra. Men det som vi rekommenderar idag, det är att 30 stycken såna här 5 centimeter ner, 100 stycken per minut. Mm. Och man ska göra 30 sådana då i 18 sekunder ungefär. Sen 2 inblåsningar. Okej, så det är inte alls som man lärde sig förr. Nej, 2 inblåsningar. Det är mera pumpningar. Och det är jätteviktigt i sammanhanget. Men du har mer en apparat också som kan tala. Och sen vet man också det att först är det att kompressionen, och det är precis som du gjorde, är oerhört viktigt. Klarar man den på rätt sätt, då klarar man en person väldigt länge. Och det vet man inte ens vad gränsen är. Det beror på personen. För det är bara att fortsätta till? Det är bara att fortsätta till ambulans och sjukvårdspersonal kommer och ända till och man kommer till. Och inte tro att det är för sent. Utan det är aldrig för sent. Och det är på det viset alltså att man ska förrän någon som verkligen kan det här avgöra att det är för sent. Mm. Men så vet man att tidig inom en minut ska man sätta igång de här eller så då förhindrar man hjärnskador. Vi förhindrar man hjärnskador. Håll de här 30 och 2 inandningar. Och sen vet man att om man då lyckas få in en sån här hjärtstartare som nu faktiskt finns på mer och mer ställen. Finns på flygplatser, skolor ska det finnas. Det ska finnas på här på allmänna vår arbetsplats platser. Finns det också. Det är ju nästan noje nu liksom. Det är nästan så att man måste gå där omkring en sån där. Nej, så illa är det då. Nej, men du vet, du måste ha en kompis med dig. Det räcker med en kompis. Eller ett barn.
i det här fallet då, som är fantastiskt. Men då har man en sån här maskin och den sätter man ju då på. Och det är inte så svårt som det är. De är självinstruerande, de här. Ska vi vi kan bara lyssna på alldeles i början hur det låter. Nu ska man naturligtvis sätta på de här paddlarna här på ditt. Vuxenelektroder. Ja, passar det bra? Enheten är okej. Så bra, det är läskigt som var i den här enheten är okej. Håll dig lugn, det är ju lätt. Det är jag som ska hålla mig lugn. Man är halvdör redan liksom. Men nu måste vi höra, vänta bara nästan. Öppna luftvägarna. Mm. Så, bakom huvudet. Så. Kontrollera andningen. Sätt fast defibrilleringselektroder på patientens bara bröst. Han pratar jävligt sakta för att det ska vara så snabbt. Men då håller vi på med kompression samtidigt. Vi ska länka till det som man kan se hur man gör. Vi inte stänger det, av den här. Man kan också göra någonting som jag tror är bra om man får panik. Och det är att ringa 112. Ha på högtalartelefonen och få instruktioner om man känner sig osäker. Idag är det så fantastiskt att vi har de här mobiltelefonerna som kan sätta på högtalartelefonen och du får jättebra instruktioner. Mm. Då är det lugnt. Och det är precis, men det är fantastiskt att de här säger faktiskt ta det lugnt. För ofta är det som folk får panik och bara gör ingenting. Mm. Man ska veta att man ska göra någonting på och tryck. Men är det inte fantastiskt att Jonathan var så superhjälte i alla kategorier? Liksom. Det är nog den största hjälte. Helt otroligt. Då har jag träffat Becka, men jag träffar Jonas Öret här också. Han är också en hjälte. Jag skulle bli så stressad bara att höra en maskin som säger ta det lugnt. Jag skulle kasta den där maskinen över inte vart. Men nej, jag trodde inte att du skulle hamna på min matta så här. Du ska få sitta upp i en fåtölj. Vi ska prata vidare med dig. Annars kan vi ligga tillsammans. Vi är alldeles strax tillbaka. Missa inte Jonas Hallberg. Så jag behöver inte hålla mig i närheten, men ifall så har jag med det här med mig. Oh my God.